Tjena YouTube, velkomna till en ny video. Tänkte vi skulle köra en med Big Boom Pack. Den består ju av två såna här Air Blast. Där är så mycket som 12 gram krut i en sån. Där är tre pack med King of Thunder. 9 gram i ett sånt paket. Sen är det tre stycken Thunder King XXL. De har 30 gram stycket. Jäklar, det är rätt mycket. Sen har vi en Demon, en gul. Där är 40 gram i en sån, tror jag. Ska säga, ja, 40 gram. Och detta är årets batch 2023. Men vi börjar väl med Thunder Kingsen, tänker jag mig. Det är ju det minsta. Så vi ställer dem här framme. En där, en där. Sen en där. Ska vi se om det är nya effekter i dem. Jag ska inte vara crackling längre, utan det ska vara färg. Vi ser. Oh, det var till och med blink. Fy fan vad bra. Jävla. Fan, jag skulle köpa fler sådana. Oh, den var röd. Och grön. Fett nice. Och där var smatter i den. Fan vad bra, tre olika effekter. Fan, blev glad. Då ska vi köra såna här Air Blast. Och nej, de här går inte upp i luften. Utan de stannar kvar på marken. Det är bara själva toppen här som öppnar sig. Och så utkommer en kula. Man ser det här. Stubinen går där uppifrån. Och så brinner den ner. Så vi tänder på, kan ni se. Fan, vi har tur med tändarna idag. Så. Wow, de är stora. Ni ser här. Hela den stannar kvar, det är bara toppen som öppnas. Smäller bra. Har vi mer? Vi har tre stycken XXL. Det här är en av mina favoriter i 30mm klassen. De är sinnessjukt bra. Se. Det är lite svårt att se om jag glömde pannlampan hemma. Tyvärr. Se om den här tändaren funkar. Det är fuktigt ute så ingen av dem vill funka. Ja, ja. Här smäcker vi airbombs. Jävla fett. Snygga. Kör vi en sista av dem tre. Om tändaren vill. Åh, vad det blåser. Wow. Sen har vi den sista bamsen. Glöm inte att sätta på foten. Jag följer med här i botten. Kör vi Demon. 40 gram. Fan, nu började regna också. Ja, vi kör. Dessa är riktigt feta. Jävla. Den knallen är riktigt bra. Men ja. Det är vad man får i en Big Boom Pack från Hansons. Ändå helt okej sats. Jag vet inte, jag har försökt räkna lite på det. Jag tror det blir billigare att köpa löst. Faktiskt, om man ska vara helt ärlig. Men ja, det var allt för den här videon. Har ni inte likat, prenumererat och kommenterat? Gör det, så syns vi i nästa.
Ha det.